Tjenare och välkommen till ett nytt avsnitt av Davids Pirat och Fiske. Just nu så befinner jag mig mitt i Nyköping. Och här så ska det hållas en abborrfisketävling om ungefär en vecka. Det är Nyköpingsborren. Det är första året som den här tävlingen hålls. Och den hålls av Sportfiskarna. Och jag ska fiska med Gustav Nilsson, min klasskompis som har varit med tidigare på kanalen. Det här blir hans första fisketävling. Och han ska hänga med och träna lite först, för det är ganska viktigt att göra inför en tävling. Caught a giant fish. Drog på en fisk på powerbait minnow. Drog så. Men nu har vi faktiskt fått två fiskar här, så att nu kanske det vänder. Får hoppas på det. Det är alltid väldigt bra att träna inför tävlingar, oavsett om man har fiskat på stället förut eller inte, tycker jag. Och det är faktiskt det som jag och Gustav är här och gör nu, som sagt. Så att försöker se vad som är bra att fiska här nu, hur man ska fiska och lite bra ställen. Så vi får se hur det här går. Så det blir din första tävling. Ja. Berätta. Ja, vad man säga. Det känns väl kul. Ja, det känns kul. Verkar inte gå så bra. Ja. Snyggt! Klippa upp den här på land. Det är fint. Nice. Tar du loss den där då? Ja. Träningen går bra. Oh ja. Berkeley powerbait minnow. Ser ju ut att bli tävlingens vinnare. Alltså, vi får ju hur mycket fisk som helst på den. Helt otroligt. Alltså, jag tror verkligen om det kan vara så här sekt, så tror jag att powerbait minnow kan vara jäkligt bra. Ja du Gustav, då var det dags. Ja. Tävlingsdagen. Nu kör vi. Nu kör vi Gustav. Ja. Kom fram till platsen först. Där. Så jävla bra, första kastet. Nej! Ja, den här var bättre.
Det var 20 lätt. Där har jag en liten. Den här tar vi. Den här 20. Har du mot grejen? Första fisken för dagen. Ja, jag har dragit tävlingens första. Och Gustav sin första också. Nu jäklar, nu är vi igång. Där. Nej, den är inte 30, den är 25. Men jag har gjort typ 5 kast. Jag har gjort 4 kast, jag har fått 2 abborrar. Nej, jag har gjort 3 kast, jag har fått 2 abborrar. Där. Nu jävlar, nu är jag full papper. Gustav drar på en fisk. När jag har äppelpaus. Det gillar vi. Där. Vita. Aldrig 25. Vänta. Nu jävlar. 30. Oj jävlar, vilken abborre. Abbo. Nej, 30. Nej. Det var bra. Men den här är bra. Det är jävlans abborre. Jag börjar bli shreddat här alltså. Nej, jag tappade en på Tokyo Rig. Den var lite bättre. Han tog klon. Jävlar. Ja, men en liten. Mycket samma storlek. Lite bättre tror jag. Ja, den här är lite bättre kanske. Bättre för att vara här kanske. Jag kan... Oj, nu fastnar min vikt. Oj, vad grå den var. Men den här borde vara uppgradering. Oh. Kanske. Vad tror du? Den är avlång. Jäklar vad grå han är. Ja. Under den här tävlingen så har både jag och Gustav kört med Berkleys Urban-grejer. Det är en hel serie med utrustning speciellt utvecklad för streetfiske. Och det här är just en streetfisketävling. Och vi har använt spön ur serien. Det finns också väskor och beten och annat. Och jag har använt ett spö som heter Allrounder. Det här är 6,7 fot långt. Tycker jag är ganska smidigt med ett kort spö. Det blir väldigt lätt. Och kastvikt upp till 24 gram. Tycker det funkar jättebra för dropshot. Jag gillar ganska korta spön till dropshot. Men apropå dropshot. Du kör ju dropshooter du. Mm. Och det är ju 8 fot upp till 28 gram. Lite kraftigare och sen mycket längre då än det här spöet. Men båda två är riktigt fina i spö. Och som rulle så har jag fiskat med en av mina favorithaspelrullar. Det är Åby Garcia Revo Rocket. Det är en rulle med 7,0 i utväxling. Och det är väldigt snabbt för en haspelrulle. Det gör att jag kan ta in slacklinan riktigt fort. Och rullen är också lätt och smidig att fiska med. Funkar bra på det här lättare spöet och till dropshot. Men du har också kört med en ganska så snabb rulle och en... Riktigt trevlig rulle för bara drygt 1000 kronor. Och det är ju Revo X. Den har ju du fått låna mig tillsammans med det här dropshooterspöt. Och vad tycker du om det? Jag tyckte det var en väldigt fin kombo. Alltså jag har ju inte, jag har inte fiskat så mycket haspel innan. Jag skulle kunna tänka mig att det hade varit en ganska bra starterkombo. Ja, absolut. Det är ju speciellt framtaget för dropshot och passar ju för den som tycker om lite längre spön. Och det finns ju också till exempel... Andra spön i serien som är lite kortare. Så det är en serie som täcker in mycket olika spön. Och även Revo X är ett riktigt prisvärt alternativ. Där. Igen, nu är det igång igen. Men de här är inte så stora. Det här är 21, 20. Det är bra.
bra fiske idag. Det var ju här och tränat på någon. Jag fick ju inte alls här mycket, va? Nej. Nej. Men det blir nice när det kommer... nej. Det blir nice när det kommer... Eller? Nej. Den är typ 23. Men... Eller kan det vara 26? Nej. Du måste ha det. Nej, den är inte 26. Eller vad är det för något? Där. Lite bättre, kanske. Oops. Nej. Oops. Efter 3 timmar av fiske så är det nu dags att åka tillbaka till startpositionen. Det ska bli prisutdelning, men först så ska vi lämna in vårt resultat. Och jag har skrapat ihop 79 cm på mina 3 längsta abborrar. Egentligen så är det inte så högt, men för den här tävlingen så tycker jag att det känns bra. Och de abborrarna som jag har på protokollet, de är 27, 27 och 25 cm. Ja, mitt resultat det blev ju 25, 22 och 21 cm. Men man skulle ju kunna säga att det egentligen inte riktigt stämmer. I och med att jag på något vänster glömde fota en abborre som jag och David har för oss var 26 cm. Något sånt. Och en ännu större som jag faktiskt råkade tappa i på något vänster. Som hade alltså 67 cm. Gustav hade 66 cm, så väldigt tajta. Men odiskutabel etta juniorerna blev David Lund med 79 cm. Fiskedag i simuljärden för 3 från Skärgårdsguiden. En båt, snurrur och ekologer. På första plats med 84 cm. Danilo Soriatak. Då var tävlingen slut. Och det var ju 2 stycken klasser i tävlingen. Senior och junior. Och junior var alltså under 19 år. Och jag gick ju faktiskt och vann den klassen. Men du kom 3:a. Ja, inte helt illa. Med tanke på att det är min första tävling någonsin. Tycker jag åtminstone. Det är fantastiskt. Och det var en väldigt rolig tävling. Väldigt bra upplägg och arrangemang av sportfiskarna. Och vi ser fram emot ett liknande koncept nästa år. Så tack så mycket för att du tittade på denna videon. Gilla och prenumerera gärna. Och ses nästa gång. Hej!